Vad glor du på? Vad glor du på själv? Jag vet inte, men det är något fult i alla fall. Hallå, kan vi börja bråka nu? Vart var vi? Just det, du började att prata. Ja, vad glor du på? Vad glor du på själv? Jag vet inte, men det är något riktigt fult i alla fall. Det har vi sagt ju.